Välkommen Rinkebyskolans rektor Börje Erstrand. Det är många som har hört om Rinkeby här, också här i Finland. Men skulle du kunna berätta att hur den stadsdel Rinkeby är? Ja, Rinkeby är Sveriges invandrartätaste stadsdel. På en kvadratkilometer så bor det 18 000 invånare. De kommer från 110 olika länder. De talar över 70 språk. Alla större världsreligioner, etniska grupper, hudfärger. Allt finns i Rinkeby, så man kan säga att Rinkeby är som ett FN i miniatyr på en kvadratkilometer. De bor där också de som är ursprungssvenskar, om man kan säga så. Ja, en del pensionärer som flyttade in när Rinkeby byggdes 1969. Men alla yngre som bor där, de har invandrarbakgrund. Okej. Och sen är skolan. Hur många ursprungsnationaliteter har ni då där? På Rinkebyskolan har vi 70 olika länder och över 30 olika språk. Men vi har alla stora religioner, kulturer, etniska grupper. Allt som behövs för att bli vinnare på framtidens arbetsmarknad, det finns i Rinkebyskolan. Och sen där finns det åtminstone en finlandssvensk? Åtminstone en. Det finns flera. Okej. Okay. Du har jobbat där sedan 1989. Som rektorn och du har fått många utmärkelser för ditt sätt att leda skolan. Och det är inte mera en så kallad värstingsskola som det brukade vara utan en förebild bland alla skolor. Det ska vara intressant att höra att hur har det skett? Hur gjorde du det? Ja, vi satsade ju väldigt mycket på att fokusera på framtiden och vi diskuterar hur ska våra barn bli vinnare på framtidens arbetsmarknad. Och då kom vi fram till med personalen att ska man vara vinnare på framtidens arbetsmarknad, då måste man vara en mycket duktig kommunikatör. Man måste alltså ha förmåga att uttrycka sina tankar, känslor, önskningar, drömmar, visioner väldigt tydligt. Och man måste kunna skapa strategier in i framtiden och det gör man bara med ett rikt språk. Så därför satsar vi från början väldigt mycket på språk och kommunikation. Men det räcker inte med att man får enbart goda kunskaper. Finland är ju bäst i världen på kunskaper. Skolorna når de bästa resultaten. Och jag är mycket stolt för att jag har min utbildning från Finland. Och det påpekar jag ofta i Sverige också. Jag är stolt över det. Det räcker inte med kunskaper. Du måste också ha en hög nivå av social kompetens. Det vill säga förmåga att umgås över språkgränser, kulturgränser, etniska gränser, religiösa gränser. För framtidens arbetsmarknad, den är inte enbart svensk eller finsk. Den är europeisk eller internationell. Du måste ha en global förmåga att umgås med alla olika typer av människor. Och våra barn i Rinkeby, de får ju en oerhörd träning i det här med social kompetens. Och sen ska man ju självklart också ha en god hälsa. Och då pratar jag inte bara om fysisk hälsa, utan jag pratar också om psykisk hälsa. Det är viktigt att man mår bra, att man inte känner sig förtryckt, att man inte måste följa regler som man inte vill följa. Och det är ju där den här hedersproblematiken kommer in. Att många av våra invandrarflickor, de kommer ju från släkten där man har hederstraditioner. Och så kommer man till en helt ny värld där det ska råda demokrati. Och då blir det ju inga lätta möten. Och det är ju där som skolan har en sån viktig roll. Men du är ju expert på att lösa problem. Och du har flera goda exempel på det. Och ni hade en liten situation eller lite utmaningar med till exempel simningslektionerna. Skulle du kunna berätta om det? Ja, det är ju så att många med den här bakgrunden från heders kulturer, de vill inte att deras flickor ska synas avklädda. Och därför förbjuder de sina flickor att simma. Men i Sverige blir man inte godkänd i idrott om man inte är simkunnig. Och då måste man lösa det. Och vi diskuterar med föräldrarna och så kom vi fram till att på onsdagar så är det ju kvinnosim i Tenstabadet. Och då kunde de gå dit och lära sig simma. Men flickor, de nöjer sig inte bara med att simma med sina föräldrar. Plötsligt så simmar de på de vanliga tiderna när också jag var där. Så frågar jag, hur kommer det sig att ni kan komma hit nu? Ja, nu kan vi ju simma, då behöver vi inte simma med de gamla tanterna. Ja. Och sen hade du någon där också med att tolka Koran.
för att sen berätta till föräldrarna att det är helt okej att simma och det är helt okej att delta korriboll-lektionerna. Och... Ja, det du säger nu är väldigt viktigt, att man integreras i den sociala verksamheten. Och när det blev diskussion om vad som inte var bra i Rinkebyskolan, till exempel religionsundervisningen, den godkändes inte, musikundervisningen, idrotten, slöjden. Det var en rad problem som tornade upp sig. Och då är det ju rektors roll att inte infalla i någon klagokör utan hitta lösningar. Och lösningarna är ju alltid samarbete och kommunikation. Man löser ingenting om man är arg på varann. Så jag bjöd in en korantolkare och så bjöd jag in de här 50 arga föräldrarna som inte godkände vår musikundervisning. Vi tog med musikläraren. Vi lyssnade på musik som spelades. Hon berättade om musikteorin och så frågade jag korantolkaren: vad säger Koranen om den här musikundervisningen? Då tittade han på mig som om jag kom från skyarna och sa: Koranen säger ingenting om den där musikundervisningen. Är den då tillåten, frågar jag. Jag sa ju att Koranen säger ingenting om den där musikundervisningen, och då menar han att den var tillåten. Efter det var helt okej för. Ja, då var det helt okej. Ja. Då kunde man vara med i musikundervisningen. Samma sak slöjden. Det var ju livsfarligt med de här långa slöjorna, svarvar som snurrar och borrmaskiner. Så jag frågade honom: vad säger Koranen om blåställ, halarit? Vad säger Koranen om det? Då sa han: det står inget om halarit i Koranen. Kan då alla flickor ta på halarit när de är i slöjden? Stoppa ner sitt långa hår och sina slöjor i dem. Ja, det gick alldeles utmärkt. Och så kunde de vara med i slöjd- och teknikundervisningen. Det var utmärkt sätt att lösa problem. Och nu har ni utländska tv-bolag som kommer på besök och vill höra att hur ni har gjort det. Ni har fått massa pris. Så att det måste vara... Alltså det är ju helt fantastiskt. Ja, det har ju väckt stor uppmärksamhet. Så det är ju inte bara tv-företag, utan vi har ju också internationella företagschefer som är på besök. Deutsche Bankens chef. Ja, till exempel. Han, vad sa han? Du kan berätta det. Ja, när han var på besök och träffade våra flickor som gick i nian. De som kan ha en sån här hedersrelaterad kultur i bakgrunden. Men han tittar inte på det, utan han tittar på att de talar 3-4 språk flytande. Och att för honom sa han, i Deutsche Bank är det väldigt viktigt att man kan prata med alla språk, kulturer, religioner, etniska grupper. För Deutsche Bank är inte bara en tysk bank längre. Det är inte enbart en europeisk bank. Vi avser att växa internationellt. Och då behöver vi den mångkulturella kompetensen. Sådana som er som kan umgås över språk, kultur, religionsgränser och med olika etniska grupper. Först då blir vi vinnare. Så det är med er hjälp som vi kan bli vinnare. Och då var de mycket stolta flickorna och såg en framtid i Deutsche Bank. Du är nu här i Finland för att du har deltagit i ett seminar organiserat av Hanaholmens kulturcentrum, och du har berättat där om hedersrelaterad våld. Hur mycket finns det sånt i Sverige? Ja, hedersrelaterat våld, det är ju väldigt normalt i många länder i Mellanöstern, ända från Pakistan, Afghanistan, Irak, Turkiet, Kurdistan, ja, ända bort till Marocko. Så finns det mer eller mindre hedersrelaterade kulturer. Och självklart tar man med sig sin kultur när man kommer till Sverige och Finland. Och precis som svenskarna och finnarna gjorde när de emigrerade till USA på 1800-talet. Man tog ju med sin religion, sin kultur och sina traditioner. Men Sverige och Finland är ju demokratiska länder. Och då måste man ju se till att de får kunskaper om demokrati. För i skolan, där lär vi oss väldigt mycket om människornas lika värde, oberoende om man är man eller kvinna. Och där finns ju inte mycket utrymme för det här patriarkaliska synsättet att mannen bestämmer allting. Ja, hur är det? Ja. Hedersrelaterat våld? Hur vanligt det är? Det är ju väldigt... Hur är det? Ja, det kan vara på olika nivåer. Det kan ju vara till exempel psykiskt, att man blir utfrusen om man träffar killar som man inte får träffa. Föräldrarna kanske bestämt att dottern ska gifta sig med den killen, men så träffar hon en annan.
som hon blir kär i, och det får man inte bli. Vi känner ju alla till historien om Romeo och Julia. Ja. Och det är gamla traditioner, och så var det ju också i Sverige och Finland på 1500-talet. Det har ju alltid funnits ett förtryck av kvinnor. Och det här måste vi ju komma till rätta med. Men hur kämpar ni emot det? Ja, vi har ju gjort planer ända från första början. Först gjorde vi plan mot mobbning, mot våld, mot rasism, mot trakasserier. Och sen märkte vi att det är egentligen en jämställdhetsfråga, så vi börjar jobba väldigt mycket med alla människors lika värde och jämställdhetsplan. Och nu på sistone så har vi också gjort en plan mot hedersrelaterat våld. Och anledningen är att vi vill ha en handledning, ett system som alla våra lärare följer. För jobbar man i ett system, då blir det trygghet för de här flickorna. Och de behöver trygghet så att de kan få en stark självkänsla och så slå sig in på den hårda svenska arbetsmarknaden. Tusen tack. Tack.